Ja, här ska vi få presentera Kristina. Hej. Som har varit min elev här i 1,5 år. Mm. Och Kristina har just fyllt 8 år. Kristina, nu ska vi spela Simons vals. Ja. Håller du din stråkhållning fint? Det är bra. Mm. Och nu ska vi, du vet, Simons vals, det är när man kan dansa till också. Da-di-dam, da-di-dam, ba. Man ska betona ettorna så att man får ett riktigt bra steg. Jag hoppas du valsar hemma också, vi kan inte göra det här. Aha. Men de här stegen här, 1, 2, 3, 1, 2, som finns i boken. Det betyder just att man ska betona ettan i dansen också. Det ska vi försöka få fram i musiken också. Nu gör vi först luftstråk för att öva själva legatostråken så vi i regel får betoning på nedstråket i ettan. Okay. Mm. Men på de långa sluttonerna får man också göra betoning på uppstråket. Det går också. Ah. Okej. Okay. Da-di-dam-da, da-da-dam-da, da-di-dam-da, da-dam-ba, repris. Da-di-dam-da, da-di-dam-da, da-di-dam-bam-da, da-dam. Da-di-dam-da-di-da-di-dam-da, da-di-dam-da-di-da-di-dam. Da-di-dam, da-di-da-di-dam, da-da-da-ram-bam-bam, bara pris. Da-di-dam, da-di-da-di-dam, ba. Da-di-dam, da-di-da-di-dam, legato. Da-di-dam, da-di-da-di-dam, ba. Da-da-da-ra-bam-bam-ba. Och vet du vad, om man gör något fel legato så gör det inte så hemskt mycket. Det blir bra musik ändå. Nu tar du din fiol. Och så ska vi se om vi kan spela den här. Ja. Och den kan du utan till egentligen. Ja. Fast ibland så glömmer man legatostråken. Nu spelar vi den tillsammans tycker jag. Jag tar lite förspel. Så mycket så du rättade till det så det gör ingenting. Man får spela fel här i världen. Ja. Tack så mycket.